18, finekation för andragradskurvan. Okay. Vi ska kolla på olika punkter först. Och ni måste komma ihåg att andragrad ser ut så här hela tiden. Ax upphöjt till 2 plus bx plus c. Så den här punkten är 0,5. Den här punkten är 3,0. 3,0 ska det vara, inte 0,3. Sen det här är också symmetri. Symmetrilinjen. Det vill säga om det här är 3, det måste vara 3 också där. Så en punkt där som ger oss 5 i alla fall. För sen vi har 3 plus 3, det blir 6. Så nu har vi 3 punkter som vi kan använda. Vi använder det första när 0 och 5. Så när x är 0 så har vi 5. Så har vi a multiplicerar med 0 och upphöjt till 2 plus b multiplicerar med 0 plus 5. Plus c menar det jag. Så har vi c är lika med 5. Den är 0, den är 0, den är 0. Så c är lika med 5. Då har vi hittat c redan. Okej, så ska vi använda den andra punkten som är 3 och 0. Där vi 0 är lika med a multiplicerar med 3 upphöjt till 2 plus b multiplicerar med 3 adderar med 5. Om vi subtraherar båda led med 5 så har vi negativ 5 är lika med den här är 0. 9a, adderar med 3b. Och vi kallar den för första ekvationen. Ska vi titta när 6 och 5 istället också. Så har vi fortfarande 5. Som är vår i-värde. Lika med. När den här gången vår x är 6 upphöjt till 2. Adderar man. B multiplicerar 3 är 6. Adderar 5. Vi subtraherar båda led med 5. Så den här är 0. Den där är 0. Så har vi 36a plus 6b. Är lika med 0. Dividerar vi båda led med b. Med 6 menar jag. Förlåt. Så har jag 0 är lika med 6a plus b. Så vår b egentligen är negativ 6a. Okej, om vi subtraherar båda led med 6a. Så den här blir 0. Så har vi den här. Okej, då har vi den här innan. Kan sätta in b. För minus 5 är lika med. En 9a plus 3 multiplicerar med negativ 6a. Så har vi negativ 5. Då har vi 9a. Subtraherar vi det med 18a. Så har vi negativ 9a. Sen vi har negativ 5. Så a måste vara genom att subtraherar båda led med negativ 9. Så har vi här a nu. Så har vi 5 niondelar. Okej. Det är bara b som är kvar nu då. Så har vi b där. Så har vi negativ 6 multiplicerar med 5 niondelar. Där blir 2 om vi förkortar med 3. Så är det 3. Så har vi 10 tredjedelar. Är lika med b. Så vår funktion nu är y är lika med 5 niondelar x upphöjt till 2. Addera, nej det blir negativ. Så subtraherar vi det med 10 tredjedelar x. Och c är 5 plus 5. Ni kan prova även den här punkten. Så ni har x fortfarande som är 3. Och sen 5 som är i
det är lite lättare kanske att hitta den 6 och 5. Men det funkar lika bra, både och.